Hej allihopa, nu tog jag tillbaka med en ny video. Nu kände jag att jag måste starta igång och filma hotdog. Så jag tänkte göra det för några minuter sedan, men då hade jag ingen skit, för då gick jag ut och tog lite frisk luft. Det var väldigt skönt ute, det är 24,3 ute nu. Och nu den senaste tiden har jag varit väldigt trött på att filma och allt och sånt. Så nu under sommaren tänker jag göra lite mindre videos, för jag ska vila. Så jag kommer till skolan till hösten sen igen. Ja, jag vet inte om den är uppe nu på en annan dag eller om den är uppe nu på måndag. Vi får se det, ja. Ja, men då kör vi. Då ska jag göra en klassisk macka eller någonting. Köttbullemacka eller någonting med rödbetssallad. Då tar vi det minsta väl, för att jag ska bara göra en lite mini. Yes, jag har varit ovanligt trött, men nu är jag lite piggare i alla fall. Ja, vi har hotdog och kött. Välkommen till hotdog och kött. Det är nummer 2. En macka. En rostmacka. Då kör vi först på rödbetssalladen. Förra gången gjorde jag någon yoghurt med blandning av saker. Med vad det nu var, jag kommer inte ihåg riktigt. Nej, vi kör. Ja, lite annorlunda rödbetssallad. Ja, då kör vi. En liten köttbullemacka som man har ofta till ibland till julen och det. Men nu är det ju julen, vet ni hur galen i år på min jul, på min julkanal, så kommer det vara helt tokigt i år. Ja, för det ska vara så här juldecember i år igen, för att jag älskar julen. Jag tror det räcker med en köttbulle för den här gången. För att jag älskar köttbullar, så ni vet det. Då tar vi en sån här då och skär köttbullan i. Vi ska göra en minimacka den här gången. En liten klassisk köttbullmacka. Och nu vet jag inte om det är riktiga rödbetssalladen. Nej, men då kör vi på det här. Då har vi gjort en klassisk köttbullmacka. Vi ska se, en liten så här, den vanliga. En liten vanlig macka. Ja, ja, då kör vi. Då ska vi testa den här. Och så ska jag betygsätta också. Förra gången så tror jag att den där gjorde en sak. Om man ska betygsätta från 1-5 så fick den nog en 3,5. Bra. Yes, då kör vi på här. Ja. Inte dumt. Ganska mäktigt, men det funkar. It funks. For me. Ja. Yeah. Oj. Not bad. Jag bara, nu blir jag mer segen trött. Ja. Som du ser, jag alltid ser så här på sommaren, för det är lite varmare och då blir man lite trött. Fortfarande exakt lika varm, 24,3 ute. Ja, det är helt sjukt. Ja. Jag var här. Hotdog i kök. Jag vill göra mer av det här. Det kommer komma fler. Vi får se. Och sen om ett tag ska jag planera om hur min kanal ska se ut under sommaren. Vi kommer planera om det lite senare. Ja. Jag vill också tacka för att ni tittar på den här videon. Gilla, kommentera, prenumerera, så bringar ni det som missar ni aldrig nästa video. Vi hörs nästa. Hej då.